ska vi göra glass. Och vi ska göra något. Och här är Tuva. Och här är Hailey. Och vi ska testa det idag för att vi ska göra challenge. Så vi ska göra något. Vi ska äta det och vi ska börja ta fram det. Så vi måste knäppa med fingrarna. Så ett, två, tre. Så glöm inte att tumma upp. För så blir jag jätteglad. Och så glömmer inte att prenumerera. Så kör vi igång. Och jag vill ha. Och Chloe kommer att börja. Jag vill ha det. Ska jag betygsätta det här från 1 till 5? Vi ska testa alla. Okej, men vem ska börja? Vem ska börja? Störst först. Okej. Tuva börjar. Sen är det du. Okej, du börjar med den. Jag börjar med den. Men då kommer du din tur sen att välja, så att det blir bra. Okej. Den här. Den går. Ja. Och så får jag säga 1, 4, 3 eller 2. Jag gör 3:an. Jag gör 5. Jag är inte en sån här stor fan av såna här glassar. Jag tyckte det var god i alla fall. Okej, okay, jag tar den. Men du tar den. Det här är då sandwich. Okej, okay, ska jag öppna till dig? Det var svår. Oj, ska jag hjälpa dig? Nej, det är lugnt. Oj, shit, du drar ju som hela glassen. Börja tugga. Vänta lite lite. Jävligt, det är inte så. Femman var det. Femman. Jag måste få... Alltså, jag tycker också femman, för jag gillar så här vaniljglass med så här, typ så här. Och, ja, den är väldigt god. Nej, min tur. Men det är min tur. Här, mamma. Men jag måste lägga den där. Jag måste ju betygsätta. Men min var 5. Jag är en 4. Vad tycker du? 3:an. Okej, 5:an för mig. Nu är det min tur att välja. Jag väljer nog... Den är jättegod. Den här ser jättegod ut. Vet du det, Chloe? Ja. Men min tur smakar. Det är så god. Det smakar inte så mycket. Det smakar plast. Ha, pappa. Smaka. Noll. En halv etta. Noll. Nu får jag den. Nej, men det är Tuvas tur. Vad gör du för färg? 1:an. Noll. Ja, men det är din tur nu, Tuva. Jag håller på spy. Den var jätteäcklig. Det blixar inte med tunga när man äter den. Jag smakar. Men jag ska se på den här ifall det är den här med lakrits. Nej, inte. Den har ju inte funnits så länge. Nej, den har inte funnits. Det var ju förr nyheterna. Jag är smakad på den här innan. Men din tur. Jag får ju sån äcklig glass. Och så tar man den. Aha. 5. Det är 5. En stor 5. Ni har satt ihop mig. Vad ska jag lägga? Jag äter inte bryst, det är bara 5. Det är god. Okej. Det här är... Jag har Piglin, känner du nog igen? Okej. Och skicka bete. Oj. Ja. En 4. Hanna. En 4. Hur mycket?
i sig tänderna. Jag tror jag tar den här. Här pappa. Och jag ger en vad säger jag? En liten och fyra. Fyra och en halv. Ja, en liten en fyra. Nej, tre och en halv gör jag. En liten fyra. Och jag gör feren och fem. En liten fyra. Ja. Nu tar vi 88. Nu känner du nog också igen. Men jag har faktiskt aldrig smakat så. Har du inte? Nej. Det var lite mjuk. Jag brukar inte äta så här 88 glassar. Den väljer sen. Bara om det typ finns. Den väljer sen, mamma. Okej. Nej, jag. Men du gör efter mig. Men jag tar den. Du kan välja den. Jag tar välja den. Då Marta. En god? Ja. Jag vill också. Hur smakar den? Den är väldigt god i alla fall. Får jag smaka lite till? Den smakar chokladglass. Och det är chokladglass också. Jag är inte ett fan av chokladglass. Som trea. Tycker jag har. Trean och femman. Fyra. Jag är inte på bonus. Trea. Där. Nu är det Tubbas tur. Nej, Tubbas tur ska välja den. Här. Men vad heter den, Tubba? Magnum. Oj, shit. All. Moon. Ja, det är en. Ja, jag vet inte. Ja, jag får glass i mitt kaka. Är det vanilj? Ja, jag tycker det. Okej, jag smakar. Sen får Tuba smaka lite till. Jag får smaka. Vad är den? Gimme, gimme. Gimme, gimme. Den här kan nog den kan nog gå i så här affären och liksom gå och käka så här. Men så här, liksom som man bara köper när det finns hos andra läser. Men nu måste vi titta. Jag är femman. En femma. Eller fyra och en halv. Eller fyra. Fyra och en halv, bra. Ska jag hjälpa dig? Ska jag hjälpa dig? Jag får smaka först. Det är jag som äljer den. Vilka dörra dörra. Vilken choklad jag har i mig. Vad smakar? Det här ser för helt, Chloe. Jag kan släppa den. Men god. Jag får hålla. Nej, jag håller. Nej, jag håller. Nej, Chloe. Får jag packa bara? Ja. Men då får jag hålla sen, Chloe. Hålla sen, tack, tack. Oj, oh shit, vad är det smutsigt om händerna i går? Okej, nu har jag förrätt. Jag har sett en pela. Här, vad smakar? Nej, jag har förrätt en pela. Okej, jag ger en tre och en halv. Stor femma. Kan få lite till. Nej. Chloe är nog fem. Ja. En femma Chloe. Ska du pela? Alltså, glöm inte att... Jag hoppas att ni tycker om den här videon. Det hoppas verkligen jag. För jag tror att jag kommer tycka om den. Så ses vi i nästa video så. Glöm inte att tumma upp. Kommentera. Och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag.